och så jon och mon tillbaka till jon och det är ett sydkoreanskt. Titta på det här igen, det är ju väldigt fint fotbollsgodis. Jon till mon till jon. Här kommer Young, ska jag göra sitt an. På botten, Young, fast. Men den återkommer nu. Bra du. Som försöker rycka sig åt ett läge i sin tur. Kommer Sekunda. Nej, jo, så gör John och han skjuter mitt på. Luta, kan skjuta, passa backa istället. Backa med hem, här kommer John med skottet. Dryppa in, vilket mål! Vill... We'll be right back.
grisarna som tappar mycket boll. Nu ska vi se. Tack. Men Silla står där rätt placerad i princip på mållinjen.